Hei og velkommen tilbake. Det jeg som Nick Agrian. Denne gangen så går jeg igjennom standardavvikelse som det mest anvendbare faktisk som mot til spridnings av en observasjon. Vi har lært oss litt grann nå. Vi har lært oss om variasjonsbredd når vi tar den høyeste verde subtrerer vi med det minste verdet. Og sen vi har räknat också den övre kvartil och lägre kvartil eller nedre kvartil. Hur de förhåller sig genom medianen då. Då är det, vi pratade om kvartilavstånd. Och sen det finns också naturligtvis presentil. Men det inte ingår i en kurs när man pratar om hela 100% då. Varenda procent vad pratar man om. Och standardavvikelse är det som jag har sagt, det är mest användbara. Varför det? Därför att den utgår från varenda observationer från medelvärde då. Så om vi tittar på definitionen av standardavvikelse, så om vi har x sub 1, x sub 2, x sub 3 till x sub 1 och sen vi tar medelvärden på den, så först vi måste räkna skillnaden mellan medelvärdena av de observationerna, sen kvadraterar vi den och sen adderar vi all den här och sen dividerar vi med hur många observationer vi har och subtraherar med 1. Och förenklat sätt är det här, om man säger så. Summation betyder det också att du ska addera allting den här. Det är väldigt, väldigt arbetsamt process att räkna standardavvikelse. Men jag ska bara visa en gång och sen i uppgifterna så gör jag med min räknare direkt. På nationellt prov så är det min räknare som gäller i alla fall, så jag tycker att ni måste lära er också att använda verktyg som finns. Okay? Den här är exempel som ni har i er bok som ni har sett här. Vi har 69, 73, 74, 77, 79, 80, 81, 83. Det är inte viktigt kanske varifrån kommer de, men Anton är spjutkastare om man säger så. Det är hans resultat då. För att räkna ni vet ni redan. Ni ska räkna först och främst. Om ni har ingen miniräknare som kan ta hand om det här, som ni ska visa senare. Så det första ni måste göra är räkna medelvärde. Som ni ser där. Adderar man allt den här. Så får man x. Och dividerar med 8. Så får man 77. Så jag skriver jag 77 här nu. Vad man kan göra så har man 69 minus 77 och sen 73 minus 77 och sen har man 74 minus 77 och sen 77 minus 77 som ni ser där. Så här allting som de har gjort här i tvåan. Så om jag ska fortsätta då, om jag får den här så får jag negativ 8, så har jag negativ 8 i kvadrat. Och i den här så får jag minus där negativ 4 i kvadrat till exempel. Den här då är negativ 3 i kvadrat och det här är 0 i kvadrat, så behöver vi egentligen inte, men bara att visa. Är det här 2, 79 minus 77, 80 minus 77 är det 3, 81 minus 77 är det 4 och sen 83 minus 77 är det 6. Sen tar vi också den där, så jag skriver här 64, där så skriver jag 16, skriver jag 9 där, som ni ser kanske är den där 9 och sen vi har 0 där nu.
Sen nästa ska vara 4. Och sen ska vara 9 igen. Och sen 16. Och sen 36. Tar man hela den här. Om man adderar den där hela. Jag hoppas att ni får 157 historier. 54. 154 historier i våran här. I fjärde är jag nu. Och sen dividerar man det. Med 8 minus 1. Därför de fick den här. Sen tar man roten ur av den. Då är jag i 15 då. Och det är eran standardavvikelse. Som skriver man S. Det finns som en variant som heter det. Så skriver man den. Det är kvadraten av standardavvikelse. Ja, jag inte går vidare. Jag inte går djupare med varians. Men så att ni är medveten. Varians är kvadraten av standardavvikelse. Vad betyder den här 4,7 då? Det betyder att varenda har, om vi har 77, så det sprider sig 4,7 varenda observationer. Det betyder det. Ju mindre standardavvikelse betyder att den avviker inte lika mycket från medelvärde. Men om ni har sån stor standardavvikelse, det betyder att den avviker så mycket. Om man är skicklig spjutkastare, om man har spridningsstandardavvikelse som är mindre än den här, så kanske man är skickligare än Anton då. Har man mer än den där, så det visar också att ja, Anton är skickligare än mig, om man säger. Hur kan man göra det i miniräknare? Så jag skulle visa till er ju. Jag kan bara ta fram min skärm. Om ni ser min skärm som blinkar där. Vad ni kan göra först är att ni trycker meny. Och så kommer ni till den här. Och då, så väljer jag statistik egentligen. Och sen Excel. Så kommer ni till här. Vad ni kan göra först är att jag skulle vilja att ni ska. Nej, det behöver vi inte. Okej. Ni skriver de värdena som ni har. Så 69. 73. 74. Nej, förlåt. 73 först. Except trycker man hela tiden. 74, 77, 79, 80, 81, 83. Sen ser ni det här nu. Från här. Kalkisörer. Vad är det? F2. Vill ni se grafen också? Så trycker ni F1. Men vi är mer intresserade på. Jag tar exit bara. Kalk just nu. Så kalk där. Men det finns som heter reg här. Registrera eller set där till och med. Set, om man trycker set så ser ni att jag har list. Om jag har en variabel så har jag list. Och frequency är 1. Det är viktigt att ni skriver den där. 1 är frequency. Därför att det förekommer bara en gång. Okay. Annars ni har en annan frekvens senare då. Så om jag tar exit nu då. Och sen tar jag bara en variabel. Så F1 trycker jag. Så kommer ni att se att den allting som vi har gjort nu. Den här X med bar uppe här. Med streck uppe. Det är vår medelvärde. Och sen allting som vi har gjort här innan. Så säger de också här. Och sen här i N är 8. Och sen har vi SX, säger den. Det här är våran standardavvikelse. Så får man 4,69 och sen det här är 4,7 som har skrivit där. Enkelt det.